Det måste finnas en bättre idé. Om våra familjer vägrar att samarbeta, då får väl vi göra det. Du och jag får ju inte ens ses. Eller vara ute i skogen på natten. Vi struntar i deras idiotiska regler. Vi är helt chanslösa. Kanske. Men vi måste i alla fall försöka.